Det är jag som är er regissör. Det här är en ganska komplicerad process som ni säkert förstår. Det jag vill ha av er idag är historier ur era liv. Peter tvingade mig att dricka rom. Jag gjorde inte vad du hade. Jag har inte någon egen erfarenhet av mentalsjukdom, men det finns i min familj. Det är bra! Kom fram så här, nej!